just nu kaos i svensk politik. Vi hade Sveriges första kvinnliga statsminister Magdalena Andersson som blev framröstad igår men avgick efter 7 timmar. Miljöpartiet lämnar regeringen och vi har en ny budget med Sverigedemokraterna, Moderaterna och Kristdemokraterna som kommer gälla. Med mig för att prata om detta och reda ut de här frågetecknena så har jag Rickard Sörman och Tina von Schinkel. Välkomna. Tack så mycket. Vems fel är hela det här kaoset som pågår just nu i regeringen och riksdagen? Ja, framförallt tror jag att det är Annie Lööfs fel. Det skulle jag nog vilja säga att det är. Ja, och det är det väl inte ensam om att tänka, utan det är ju så att de andra partiledarna och andra partierna verkar ju vara väldigt irriterade på Annie Lööf, som då släppte fram en vänsterregering och sen meddelade då samma morgon som hon gjorde det att hon tänkte rösta nej till budgeten och därmed då släppa fram en högerbudget. Och ja, då tycker de att det här är konstigt och därför är många irriterade på stackars Annie Lööf. Ja, ni är inte ensamma med att tycka att det är Annie Lööfs fel. Och jag har ju försökt ta tag på Centerpartiet. Jag tror att jag har ringt 7 olika samtal ungefär. De är inte så sugna på att prata med mig och de vill inte svara på om det är deras fel eller vems fel det är. Så att det ligger nog något i det. Ja, men många säger ju nu att Centerpartiet, de gör sig av med alla sina vänner. Först så fanns de ju på den borgerliga sidan, då hade de sina allierade där. Sen bytte de lag och då blev de kompis med vänstersidan och nu har de svikit vänstersidan. Och nu vet jag inte om de har några kompisar kvar. Nej, de är ju kanske inte den här breda mitten längre. Eller vad, precis som de pratar om den breda mitten. Vad finns det än? Liksom? Ja. De är ensamma i den breda mitten. Det måste kännas lite tufft. Ja, den blir ju inte så bred då. Nej. Men jag tror att hon blev lite tagen på sängen, Annie Lööf. För att hon hade ju inte förväntat sig att Magdalena Andersson skulle förhandla med Vänsterpartiet. Hon trodde nog att hon hade varit så tuff i sina förhandlingar. Så att hon blev nog lite förvånad. Att Magdalena Andersson faktiskt förhandlade med Vänsterpartiet där i slutet. Då blir det lite överrumplad tror jag faktiskt. Ja, det, jag tror också det. Och det är ju ändå så att allt är ju inte Annie Lööfs fel. Utan vi har ju flera partier här då som ingår i ett väldigt komplicerat samarbete. Vänstern och Centern vill inte prata med varandra. Och det vet ju Magdalena Andersson om. Ändå så pratar hon både med Centern. Det är ännu mer komplicerat. Centern kräver att Magdalena Andersson inte ska prata med vänstern. Ändå gör Magdalena Andersson det. Och då så vill Annie Lööf inte vara kompis längre med det där gänget. Det vet ju Magdalena Andersson om. Ändå gör hon det. Nej, men det är ju Annie Lööfs största problem. Hon vill ju inte vara kompis. Liberal som hon är så vill hon ju inte vara kompis med alla. Nej. Och det är ju också det största problemet i svensk parlamentism just nu tror jag faktiskt. Och det blir ju problem i ett parlament om man ska samarbeta om man inte kan prata med varandra. Och inte ens låter sina vänner prata med andra personer. Alltså det är klart att det inte går i längden. Och därför sitter nu Annie Lööf och Centerpartiet i mitten och är ensamma. Och om vi går tillbaka lite till igår. Magdalena Andersson var ju statsminister i 7 timmar. Hon var inte ens gång det. Hon var ju egentligen inte det ens en gång. Hon fick ju inte gå till kungen på den här så kallade konselj. Men det var ju många som skrev, alla medier rapporterade att vi har en kvinna. Och jättemånga hypade det här. Och var, det är en kvinnlig statsminister och var en väldigt stor grej. Och alla feminister var väldigt glada. Men sen så blev det ju ändå på ett sätt att jämställdhetsministern Märta Stenevi, hon är ju i princip med och fäller Sveriges första kvinnliga statsminister. Hur går det här ihop med deras feminism? Jag vet, du vågar nästan inte ge mig in i de här frågorna. Jag är så kritiserad. Men det är riktigt som du säger, Denise, att det är anmärkningsvärt att en jämställdhetsminister, det trodde man faktiskt inte. Man trodde nog att de skulle stå fast för det här. Men möjligtvis kan det vara så att Magdalena Andersson ser det så här som en möjlighet faktiskt att bli av med Miljöpartiet. För det har varit väldigt besvärligt för Socialdemokraterna att regera ihop med Miljöpartiet. Och vi ser ju också vilken kaos vi har i landet. Mycket på grund av Miljöpartiet och på grund av Annie Lööf och Centerpartiet. Ja, och jag tänker också att det här med att det var en jämställdhetsminister, då, en kvinnlig jämställdhetsminister som fäller den första kvinnliga statsministern efter 7 timmar, visar ju hur lite det här egentligen betyder. Alltså i realiteten. Visst, det kanske är symboliskt viktigt, men när det kommer till politik
så kan de väl inte gå och tänka, nej men vi måste behålla den här regeringen för det är en kvinnlig statsminister. Det är klart att de inte tänker så. Nej. Så i den betydelsen så är det ju ett helt betydelselöst faktum då att det var en kvinna som blev statsminister. Mm. Och om vi pratar lite framtiden, framtida regeringar. Rickard Jomshof har gått ut och, från Sverigedemokraterna då, har gått ut och sagt att de kräver platser i en framtida moderat- och kristdemokratregering. Att Sverigedemokraterna också ska platser i den här regeringen. Mm. De har ju lagt fram en budget tillsammans och nu kräver han platser i regering. Tror du att det kommer bli en regering med Moderaterna, Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna? Jag hoppas framförallt att det nya konservativa blocket sköter sina interna affärer mycket snyggare än vad det här vänsterblocket har gjort. Mm. Och jag hoppas och jag tror också att de kommer göra det. Det ingår i spelet, i förhandlingsspelet, att man går ut i media och kräver det ena eller det andra. Sen hur det blir i verkligheten, det går inte att veta. Men, jag hoppas verkligen att det inte finns en kompromisslöshet här som det har funnits i vänsterblocket. För då går det inte att samarbeta. Men det beror ju på valresultatet givetvis. Självklart. Så om Sverigedemokraterna blir Sveriges näst största eller största parti så är det ju ett helt annat förhandlingsläge. Ja. Men som vi tittar på vår tidigare regering som... Miljöpartiet fick ju 4,4% och hade ungefär en femtedel av alla ministerposter. Det var ju ganska anmärkningsvärt. Ja. Så att Magdalena Andersson nu ska ju försöka hitta 8 nya ministrar. Det är ganska kämpigt för henne. Vi får se om hon reder ut det. Och det är ju 9 eller 10 månader kvar till valet. Och mycket kan hända där också när det gäller det här acceptansen av Sverigedemokraterna. Nu har man ju ett samarbete kring budgeten. Och då så vill man fortfarande ha en liten linje att de ska inte ingå i regeringen, säger Moderaterna. Men det kan mycket väl ändras under den här tiden. Ja, oja, oja. Vi får väl helt enkelt se hur det här ändras, hur det här kaoset löser ut sig till slut. Och om Centern vill erkänna att det kanske ändå är deras fel till en viss del. Tack så mycket Rickard och Tina och stort tack för att ni har tittat på Riks. Tack. Och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp så tryck på ringklockan.